Där vi börjar idag handlar om sociala medier 2.0. Sociala medier som vi vet har funnits med oss jättelänge. Och precis som jag nämnde nyss så har det skett en utveckling som inte bara utmanar oss själva som individer att förstå de här kanalerna. Utan framför allt kanske utmanar oss som företag, organisationer och varumärken att faktiskt hänga med i den här utvecklingen. En sak som vi brukar prata om när man tittar till företag och deras närvaro i sociala kanaler handlar väldigt mycket om att vi behöver sluta se kanalerna som våra personliga kanaler och faktiskt se dem som verktyg för att hela tiden hänga med i utvecklingen och bli bättre. För som företag, organisation eller varumärke så behöver man hela tiden ligga på framkant. Vi hinner inte springa i kapp eftersom engagemangsgrader, eftersom viralitet, synlighet, allt sånt hela tiden gör det svårare för oss. Det finns de idag som driver väldigt mycket av den här utvecklingen framåt. Och vi behöver titta på dem och lära av dem för att själva bli bättre i det vi gör till vardags. Vi behöver också inse att vi kanske måste förändra vårt arbetssätt för att hela tiden lyckas skapa relevans och närvaro. Vi behöver titta tillbaka in i våra organisationer och fundera på hur är vi som team egentligen uppbyggda? Jobbar vi optimalt? Eller behöver vi förändra sättet vi jobbar? Behöver vi bli mediehus och tänka som mediehus för att idag kunna skapa en bra närvaro? En av de saker som är ganska intressant i det här, framförallt när man börjar titta på alla de delar som vi måste utöka med, göra mycket mer, det är också hur vi då tänker det här med konsumenter eller kunder eller användare. Hur ser vi faktiskt på dem? Många av oss har faktiskt de senaste åren ju tagit upp och börjat prata om konsumentresan. Ni vet den här fantastiska idén om att faktiskt en konsument är ute på en resa. Det är en väldigt fin bild. Den fungerar väldigt bra i våra, när vi försöker rationalisera hur vi ska kommunicera. Men börjar man titta på hur faktiskt sociala medier fungerar och hur vi beter oss gentemot sociala medier, hur vi använder sociala medier, så hamnar man nog lite här. För att tänka att vi då som användare skulle plötsligt bara bestämma oss för att ja, men nu ska jag ta och gå den här lilla resan i det här varumärket och då börjar jag titta på, åh, här hittar jag min produkt, ja men vad trevligt, nu vet jag den, nu ska jag lära mig lite mer om den och så går man till nästa fas. Ja, nu har jag lärt mig lite där, ja men jag tar det här beslutet och så går man och konverterar. Vi fungerar ju faktiskt inte så. Och framförallt våra beteenden visar att vi snarare går en resa som är otroligt kaotisk. Och sociala medier behöver vi använda för att inse att det är inte så att alla går den här resan samtidigt. Utan vi är på en massa olika ställen samtidigt. Och därmed behöver vi som kommunikatörer, vi som gör det här innehållet, faktiskt börja fundera på vi måste ha innehåll för det här hela tiden, överallt. Och vi kan ju tycka någonstans att vi som individer har liksom två olika lägen. Att vi använder de här kanalerna för att spendera tid, för att känna oss inspirerade, för att upptäcka nya saker. Och så använder vi kanalerna för att investera tid och vi sätter oss ner och vi verkligen fördjupar oss i det vi vill söka efter. Och traditionellt tittar på steg för steg för steg. Och saken är den att visst vi är det delvis. När vi spenderar tid så tänker vi att vi är snabba, intuitiva, att emotionella saker kommer driva oss framåt. Det är det som får oss att engagera oss. När vi är i system två, när vi är i den här långsamma, metodiska researchfasen, när vi verkligen söker och fördjupar oss och går ner i de här kanalerna, går från Facebook eller Instagram till en webbplats, går ner i strukturerna och läser på, så tror vi att det är det som gör att vi beslutar oss för att konvertera.
Men är vi verkligen så metodiska och logiska i alla beslut vi tar? Eller är vi egentligen emotionellt drivna? Hur ser det ut när vi tittar på den statistik vi gör? Hur ser det ut när vi tittar på de kampanjer eller det vi gör i våra kanaler? Vilken av de här delarna personlighetsmässigt är det vi vänder oss till? Är det den strukturerade, rationella, metodiska, eller är det den som drivs av sina emotioner? Och framförallt, vad är det som funkar? Det finns en ganska intressant upplevelse, dels i oss själva. Ni kanske känner igen det här, att vad ni tittar på, vad ni gillar när ni är så att säga privat på så där, det är en sak. Men sen plötsligt går vi in i rollen kommunikatör. Då ska vi ju göra det på ett rätt sätt. Och ibland så liksom börjar man fundera, men är jag dubbelförd? Och framför allt så är vi också i en situation där vi kan mäta väldigt mycket på aktivering. Vi kan ju se massa saker, vi kan ju se vad folk gör. Och plötsligt så tänker vi, är väldigt rationellt hur människor fungerar. Men det är ju inte så. Och framför allt är det otroligt viktigt att vi börjar se just det här som Sara var inne på. Vad tror vi på? Vad står vi för? Vad gör vi? Vad är det faktiskt för syfte som vårt varumärke har? Det är det som faktiskt skapar den här känslan. Och tittar man på siffror så är det känslor som driver våra beslut. Hela tiden är det känslor som driver beslut. När man tittar till och med i då business to business som vi kommer att prata sen, så är det fortfarande känslor som väldigt mycket driver beslut. Men rationaliteten då? Ja, men den använder vi för att faktiskt validera i efterhand varför vi tog beslutet. För att inte få skäll av chefen. För att någonstans känna att ja, men det var faktiskt okej att köpa den där bilen på en kvart. För det var ju en ganska bra bil. Men det gör vi i efterhand hela tiden. Och det här blir väldigt intressant när man tittar på var behöver vi vara på väg när vi plötsligt är då i ett omnikanalsdel. När vi är på väg in i nya kanaler. Och om vi då tittar på vilka det är egentligen som klarar sig bäst idag i sociala kanaler. Vilka det är som driver väldigt mycket av närvaron och utvecklingen framåt. Så är det de här. Ni bör alla åtminstone kunna namnge 80% av de här personerna. För det är de här människorna vi behöver titta på. Det är de här människorna som behöver lära oss hur vi som företag, organisation eller varumärke ska driva vår närvaro socialt. För de är experterna. Och vad är det de gör som är så bra? Jo, de har en historia som de berättar. De pratar till oss på ett emotionellt sätt som gör att vi fastnar, vi hittar en relation och vi berörs. Det andra som de gör, som också vi behöver lära oss av som varumärke och företag, det är att de har en närvaro. Hela tiden, konstant finns de i närheten av oss och driver vår historia. Pratar med oss. Vi får följa med in i deras liv oavsett vilken plattform vi vill besöka dem på. Och den här historien skapar de sömlöst emellan alla plattformar. Samma tonalitet, samma känsla, kanske inte riktigt samma innehåll. Men det är fortfarande de som driver berättelsen framåt. Och om vi som företag idag har närvaro på 2 eller 3 kanaler och tycker att det är tufft, så jobbar de i alla kanaler samtidigt. Du möter dem på Snapchat, Instagram, där vi vet att Instagram idag är 3 olika kanaler i ett. Så de finns både i flödet, i stories och i live. De arbetar på YouTube, de har sina bloggar, de driver sina podcast, allting hela tiden. Och om de kan göra det som individer, då måste ju vi också lära av dem som företag.
Och även om det ser ut som de gör det precis då, så handlar det om en extremt strategisk planering. Både i realtid, men också en vecka, två veckor, tre veckor, fyra månader framåt. För att kunna ha den här närvaron. Kunde ni namnen? 80%. Knappt så jag kan det som lever och tittar på YouTube. Jag ska ge er ett exempel på en sån här som är väldigt bra att lära sig av. Och någonstans förstå mycket av hur den här tanken är. Sara Dicci. Hur många har följt henne på YouTube? Ingen. Börja göra det. Sara Dicci, kort bakgrund runt henne. Hon gjorde en film, ville fast på YouTube, hade så, några tusen följare. Sådär. Hon gjorde en film där hon impersonated Casey Neistat, som är då den stora i många delar av YouTube. Och han då såg henne och har ju ett antal miljoner följare och lyfte upp henne, och hon fick då ganska mycket fart. Det hon hade gjort innan var dock att bygga hela den här saken. Hon hade sin egen YouTube-kanal som hon då tjänade pengar på, både med samarbeten och då efterhand visningar. Det är en av hennes delar. Men sen har hon en ytterligare som heter The Creative Exchange, där hon gör filmer och intervjuar kreativa personer. Det var liksom hennes grund. Hon ville göra den här Creative Exchange för att berätta om kreativitet och samtidigt själv vlogga för att finnas där. Men det räckte ju inte, för jag menar, för att då faktiskt synas och finnas där hela tiden, så självklart använder hon Twitter varje dag, berätta vad som händer, puffar för sina filmer, ger teasers som hon gör. Hon använder sitt Instagram både för att ta då fina bilder med sin numera 35 mm kamera med så här vanlig gammal film som hon har börjat med. Och sen självklart stories, för att då i realtid får man följa vad hon faktiskt jobbar med just där och då. Hon har en blogg på Medium som hon använder med jämna mellanrum när hon känner att hon behöver det. Självklart hemsida och sådana saker. Och det här gör ju hon hela tiden, och gör ju att hon bygger hela tiden en intressant historia på sina vloggar. Men vi får samtidigt följa henne, vad som händer, får den här känslan av det här är väldigt, väldigt intressant. Och ökar hela tiden sin relevans gentemot självklart sina partners, men också gentemot oss som tittar på i princip allting hon gör. Därför det intressanta här är ju att det blir ju inte så här, ah, men den där har jag sett. Det får hon duplicera ju aldrig någonstans. Utan bygger hela tiden nytt innehåll på kanalernas format. Och det här ser vi bland influencers hela tiden, att det här bygger. Medan vi som företag sitter och, hur ska vi göra? Kan vi göra samma sak på de här två ställena? Och hur ska vi hinna med allt det här? Och självklart är det så att ja, men vi jobbar inte som influencers. Vi sitter ju lite ofta i budgetsituationer, lite trängda av ledning, användare, arbetstid. Ni vet det där som man får själv på om man inte sköter. Så självklart behöver vi hela tiden arbeta utifrån vad är relevant för oss att göra som varumärke. Utifrån emotioner och sånt där. Vad är relevant både för kunden men också för vår affär? Därför om vi förut har pratat väldigt mycket affär, så hamnade vi väldigt mycket att allt som kunden gör ska vi göra. Men vi måste liksom få ihop dem där för att faktiskt bli effektiva. Självklart så handlar det om att jobba med redaktionellt, att börja faktiskt jobba redaktionellt. Vi behöver tid för det, och samtidigt så är det hur mycket anställer vi har. Så resurser är en viktig del. Och de här kan man säga, åh, det här är jättejobbigt. Men det allra viktigaste när vi bygger de här sakerna, det är ju faktiskt att ha mandat.
en av de svåra punkterna när man jobbar med stora företag eller mindre företag är någonstans det här som kommunikatör att få faktiskt mandat att göra saker utan att det ska gå 49 korrunder i hela företaget. För det måste gå fort och det vet vi. Några som har greppat det här redan som man kan titta och inspireras av är Sweco. Sweco har närvaro i väldigt många kanaler, men framför allt så när man börjar grotta ner sig och titta så märker de att de har en strategi och en berättelse som visserligen sömlöst fungerar mellan kanalerna. Men framför allt så har de identifierat vilka målgrupper, vilka mål, vilken story de ska berätta i de olika kanalerna. De har också en podcast. De har sina bloggar. De ser till att de jobbar in hashtaggar för att de hela tiden ska kunna ha den här relevansen och titta på vad deras mottagare önskar. Men framför allt också hur de kan vara med och stödja dem i den här brokiga kundresan som vi hoppar in och ut hela tiden. För när vi tittar i sociala kanaler och vi märker att reachen blir mindre och mindre, att vi får mindre och mindre engagemang, då måste vi lära oss av dem som är bra. Vi måste lära oss av dem som hela tiden orkar, kämpar och får höga engagemangsgrader. Vi behöver se oss själva som mediehus eller influencers i de branscher där vi medverkar. Vi behöver hitta vår storytelling. Vi sa det redan för ett antal år sedan att idag för att lyckas i sociala kanaler som företag eller varumärke så måste man vara briljant på storytelling. Och då handlar det om att få in emotionerna för att vi ser att i det långa loppet så är det emotionella som hela tiden ger bäst avkastning. Vi måste också som organisation och företag förstå att vi behöver ha ett always on-tänkande. Och Always On handlar visserligen om att finnas i kanalerna, men också att finnas där i dialogen. Jag vet inte om ni kommer ihåg, för 6-7 år sedan så pratade vi om man skulle kalla det sociala medier eller om det bara skulle vara medier. Någonstans på vägen har vi tappat bort det sociala. Det är det sociala som driver engagemangen idag. Och det innebär att vi som företag och varumärken måste ha det inbyggt i våra strukturer i ett Always On-tänkande. Och även om vi har olika affärsområden, även om vi har olika produkter eller tjänster som vi kommunicerar med, även om vi har extremt fragmenterade målgrupper så måste vi kunna hitta sätt som skapar synergier emellan de här kanalerna. Så att vi inte stressar ihjäl oss. För vi behöver se det här idag. Hur många här inne har en sociala mediestrategi? Bra. Hur många här inne har en så fragmenterad sociala mediestrategi så ni faktiskt har en strategi för hur ni ska använda live, hur ni ska använda stories och hur ni ska använda det själva flödet i en och samma kanal? För alla de här kanalerna har blivit som schweiziska arméknivar, vilket innebär att vi måste ju fundera på hur vi jobbar i de här kanalerna och hur vi adderar fler kanaler i vår palett. Och sen kanske det viktigaste. Hur placerar vi de här innehållsbitarna? Hur berättar vi vår story? Hur optimerar vi varje liten kunskapsinjektion i de här kanalerna som gör att vi faktiskt någonstans tar kunderna eller den potentiella kunden eller de som vi vill anställa i handen och hjälper dem i den här brokiga resan? Det är det här vi behöver kunna. Och då handlar allting om exekvering och planering. Så man landar då i mediehuset och i redaktionen och att faktiskt fundera, hur ska vi bygga det här? Jag menar, fortfarande sitter många kanske av er sådär, åh, jag har 20% för att jobba med sociala medier och sen göra massa andra saker. Vi kan inte hålla på så längre. Vi måste faktiskt se det som en ganska stor del av vår mediekaka och framförallt att jobba med. Och helt enkelt för att då bygga den grunden så blir det ganska viktigt att ha ett antal personer som är kanske lite mer specialiserade. För någon måste springa före. Någon måste veta vad vi faktiskt ska göra, vad som är på gång. Att förutse och förstå vad är nästa, vad är 3.0?
hur ska vi faktiskt fungera då? Självklart så är det folk som ska skapa och förvalta saker. Det är jätteviktigt att ha interna delar och självklart externa delar. Men sen behöver vi ha personer som är duktiga taktiker som faktiskt kan optimera och säga men det här innehållet är mycket, mycket bättre att göra i realtid på Instagram än att vi ska lägga det på LinkedIn. Och kunna se det och göra det. Och sen självklart personer som faktiskt kan fortsätta göra så att sociala medier fortsätter vara sociala och inte bara blir vilka medier som helst. Kunna faktiskt prata, bygga community, hantera kunderna och personerna och användarna som kommer in. Många kanaler, mandat och faktiskt en strukturerad planering är de viktiga saker som vi vill ge till er nu. Tack för oss och nu kör vi vidare med dagen.